Vad sa du? Ja, så, Lukas. Alltså, du är bakom kameran igen. Ja, jag är här igen. Ja. Fan. Det var många år sedan jag var hos dig nu. Vad var det? Du hade precis köpt GTR-en. Kan det vara 2018 då? Kan det vara, är det så länge sedan? Ja, är det innan covid? Ja, något innan. Åh, men jävlar! Det är så länge sedan. Hade jag Deadpool-bilen då? Jag tror inte jag hade det när du var hos mig. Jo, det hade du. Har du det? Jag har varit hos dig när du haft Deadpool-bilen. Deadpool-bilen. Ja, då är det 19. Ja, 19. Ja, precis innan covid då. Det var populär den bilen. Det är jättebra som att vara på den. Det är som en film ju. Ja, men det är ju det. Det är ascoolt. Nej, gott. Men alltså, jag sa till dig när du hade köpt den här bilen. Jag bara, du har köpt min drömbil. Ja, det är skönt. Och du var ju välkommen med. Ja. Då när jag hade köpt den, men inte sen när jag... Nej, men precis. Ställde av den. Det är roligt. Så du satte tändarna i den här bilen med? Lite grann i alla fall. Ja, lite grann. Jag förfinade bilen. Det är, det är en sån fin bil detta. Och utmaningen med denna var ju att bygga om den så pass och inte sabba originallinjerna på något sätt. Precis. För det är ju vacker original. Liksom. Alltså, det är ju en galen bil här. Men som många tänker, det är ju en lyxbil med sportkänsla. Ja, det är en lyx-GT. Lyx-GT. Ja, en Grand Tourer. Ja, precis. Ja. Så den är foilerad? Ja, faktiskt. Ja. Det är många som tror att den har varit lackad. Många tycker att den är en häftig effekt i lacken. Mm. Den är faktiskt folierad. Också därav att det är en sån dyr bil och man kanske var rädd för att värdet på bilen kunde gå ner om man lackade den då. Mm. Så att jag hade lackat den här, då hade jag ju breddat den också. Ja, precis. Ja, du förstår det. Alltså, du är ju skadad redan skedd. Ja. Så är det, då har du redan satt slipen i bilen. Ja, det liksom... nej, jag har redan lackat om den, så kan man lika väl bredda den då. Fan, då är det bara skaffa Liberty Walk och hela köra och bara kötta ja, liksom. Ja, inte, det finns ett annat grej till Liberty Walk. Asian Spirits har ett... Det är snyggare det. Okej. Okay. Asian Spirit ser ut så här. Ja. Nej, så är det. Nej, det finns... Nej, det är en trevlig bil. Ja. Men överlag då? Hur var tanken med att liksom, när du köpte den här? Skulle du bygga om den först? Eller? Nej, jag kan dra den i stor lite snabbt. Ja. Jag var i Las Vegas 2017. Såg en skitfrän bil där. I Toyos monter. Jag bara, fan är det här för bil? Inte någon var det för bil. Och då var det den snyggaste bilen på mässan. Tänkte inte mer på det. Kom till Sverige. Två år efter, 2019, var vi i Jönköping och såg en sån bil, fast original. Och jag bara, vad är det här för bil? Tog regnumret, kollade, Lexus LC 500. Det här är den snyggaste bil jag sett. Alltså linjen och allting, de var så jävla snygg. Ja. Och när man såg prislappen där då, när man tog reda på det, det var ingen dröm, det var en overklighet på den tiden. Ja, precis. Så var det overklighet. Så har jag suttit i bakhuvudet i några år liksom. Och sen så sålde jag min GTR till Norge. Och då hade jag möjlighet att köpa en sån här. Det stod det här idag. Ja, kul. Ja, så det är helt galet. Så vad har du gjort då på den? På ett ungefär? Ja, vad ska vi... Nej, men allt... Vi börjar här bak liksom. Ja, vi kan börja bak. Ja, vi börjar bak. Det är det här med linjer igen då. Att alla kolfibergrejer vi har gjort. Har vi följt vissa linjer på bilen. Så lyset går så. Då förstör man inte den här linjen, utan man gör den lite mer aggressivare bara. Med kontrasten mot vita och kolfiber. Ja. Och alla kolfibergrejer vi har gjort så har vi även slipat ner, lackat om och satt guldflake i allting. Precis som på GTR-en egentligen. Ja, just det. Och sen sådana här grejer, sådana lampor och sånt, allt var ju grått. Aha. Alltså det var grått allt det här. Så detta var inte vi. Utan ner med molekyler och lackat om allting. Och det är en Lexus-lack också då, självklart. Okej. Okay. Så det är lack. Och det är ju inte ändra original på bilen. Det finns ju hybrider i sådana här bilar. Det gör det ju. Men det var ju nära att det blev en hybrid. Men så hittade jag Lexus Uppsala en sån här V8 Sport Plus-modell. Vilket är den bästa modellen av LC500. Ja, okej. Okay. Så du tänkte inte bry dig om motorn först? Jo, utan... absolut. Men det fanns ju... Alltså, det går inte hitta så. Ja, okej. Okay, det var så det var. Jag vill egentligen ha en vit med svart inredning. Men det var kört. Mm. Fast två i Sverige bara liksom. Ja. Det var jättekul. Jo, alltså jag, innan jag såg att du köpte den här hade jag bara sett en på vägarna. Så det var så här... Ja, det är för mycket jag sett. Ja, men... Jag bara ser inte. Nej, det är en ovanlig bil. Jätteovanlig. Det finns 50... Sist jag kollade på transportstyrelsen så fanns det 54 stycken i hela Sverige. Ja, det är inte många. Var av då. Jag tror det var 35 var cabbar och kupéer. Jaha. De andra var restaurer hybrider då. Okej. Ja, det var jättesvårt, men det är inte så att alla hittar över mig i alla fall. Det är jättebra. Ja.
Taket? Taket är ju original, alltså kolfiber på Sport Plus-modellen är kolfiber. Okay, där tar vi ut felerna då och sen den visken bakom med kolfiber också. Ja, just det. Och som sagt, ändå är det inte original, det är ju bara en kromad tailgate här egentligen då. Så jättesmå avgåsrör. Ja, okej. Så det. Så för en annan så tror nog folk att det är original med fyra ändrör så här, vilket inte är. Ja, det är snyggt. Ja, det gör mycket. Det skulle vara så här, man kan ju säga så här egentligen, att Lexus har gjort en F-sport-modell av alla sina modeller. Jag tror nästan alla modeller. Utan denna. Mm-hmm. Det gjordes aldrig en F-sport-modell. Så hela tanken bakom denna, nu ska jag göra min egen F-sport-modell av XFM. Vilket det blir. Så det var ju grundtanken egentligen. Ja, men det är nice. Jag ville att en F-sport-modell skulle se ut så här när vi kom in på fabrik. Ja. Det är inte så lätt att se vad som är gjort och inte då, så att säga, om man inte vet hur bilen ser ut. Nej, men precis. Så det är less is more, men det är rätt så mycket gjort med det. Och fälgarna har jag designat upp själv och de är specialgjorda då. Det ser till och med graverat mitt namn där i dem. Ja, det är graverat. Med kolfiberbana och titta där. Guld. Ja, den här ser ni kolfibret, ja, precis. Hur stor är de? 22 tummar. Det är 22 tum. Jaha. Det är stort alltså. Och det gjorde jag rätt så bra, för jag kör faktiskt ingen luft och inga coils, utan jag bara sänkt den här. Och jag tycker det blir jävligt bra fint. Ja. Det är skönt när det bara funkar så. Den här bilen kan du köra lite lättare än de andra kanske? Ja, såklart. Kommer till ett farthinder och bara, men jag kanske kommer över här. Om man gör en för låg bil och det är för långt mellan hjulbaserna. Förstår vad jag menar med gruppet. Ja. Men det här, den är rätt så hög den här nog. Ja, det kan vi göra. Två vingar blev ju på bilen då. Det har ju faktiskt borrat där idag. Vingarna vingar åkte upp i hög hastighet. Och den andra tyckte jag var en dagtällvinge. Det tyckte jag var snyggt. Dubbelvingar. Okay. Nice. Men den stora vingen... den stora vingen är original, men omgjort i kolfiber. Nej, det är inte ordentligt. Nej, det är en helt ny. Bara, nu ska vi se. Sånt vinger nu. Nej, originalviggen är där nere. Okej, så det är den som åker upp? Ja, precis. Det är vinge på vinge. Så det är tre vingar där egentligen. Ja, det är tre vingar, teoretiskt sett. Ja, okej, så är det. Då hänger jag med. Ja, snyggt. Jag inte tänkt på mig, så blir det. Nej, men jag tänker på detaljer. Ja. Samma som i fronten här, har vi sjukt mycket detaljer också. Ja, det är också en grej då, som hela fronten är också grå. Alltså, det här är grått egentligen. Det är också det då... lackade svart med guldflök i. Så den här lilla grejen, bara runt här, är också kolfiber. Alltså, nej. Man måste nog se till. Och hela den här runt om här är också inte heller original. Ja, titta där. Och den här, det är tre då. Den. Det är tre delar. Vi zoomar in här, får ni se. Ja, men det är en detalj man inte tänker på. Nej, det är en trippeldelad kolfiber. Exakt. Detalj där. Så, less is more, men det vi har gjort har vi gjort. Jävligt bra, får jag säga. Ja, men precis. Man har mer tid att lägga ner de timmar. Ja. Du får tänka lite annorlunda på den här bilen. Ja, så är det ju faktiskt. Inte liksom, men vi byter hela fronten, vi byter det och det och det liksom. Nej. Utan här ska allt man vara kvar. Man kan göra det snyggt ändå liksom. Ja. Huven, är det kolfiber? Ja, det är en Seibon-huv. Men det enda då, det är att vi har polerat härifrån och dit. Så detta är kolfiber också då. Okej. Okay. Men om man gör så... då lurar man ögat att bilen ser bredare ut. Mm, det är sant. Det är sant. Ja, du har en poäng där. Så lackade vi där då istället. Kolfiberbilen på sidan. Du har en poäng där. Den ser bredare ut när man tänker på det. Ja, bara en sån. Kan man göra en sån hjälp. Ja. Inredning då? Ja, den är helt fantastisk. För är den original eller har ni gjort något? Den är ju klart original. Men vi har klippt om grundsidan. Och så har en sponsor i Stor FX och Halmstad färgat allting. Även matte. Matten är gjorda och sen har de färgat dem. Så allt är samma vitt överallt. Sen instegslisten också. De var ju matta. Original. Ena delen var blank och ena delen var matt. Och så var det lite repigt här då. Så de valde vi också att slipa ner och klarlacka då med guldfläck då. Så jag åkte ner till Morgan i Sigel Lack en helg och så slipade vi och lackade alla grejer. Jag likadant i spännpanelen där, så allt kolfiber är ju äkta då. Är det flockat?
Vad sa du? Nej. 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 Ja, just det, du har... Sen kom ju Coast Edition här då, att det måste blinka lite. Och ja, för fan. Det är klart. Jag tänkte att vi drar igång. De som har fått väldigt bra cred för det är faktiskt dörrsidorna. Ska vi visa det här? Det är inte så mycket. Ja. Alltså om ni ser en sån här bil någonstans på en bilfirma, fråga om ni får sitta i bilen. För man, ja, när man sätter sig ner, då är det kört. Då är det kört. Då är det kört. Jag vill inte, alltså jag var på en bilträff i Barkarby. Ja. Fick se den här bilen, fråga om jag fick sitta i den. Och han bara, som eller? Ja. Jag bara, men jag skulle kunna. Ja, men det är helt... Man sitter... Det går inte förklara det. Nej, det gör inte. Känslan är viktigt. Utan du måste verkligen sitta i den. Och neon är ju ett måste för fan. Bring back neondagarna. Fan vad coolt det. Jag ska se här. Lite neon där bakom. Han ska ju rita en dörrsida. Det gjorde rätt så mycket faktiskt. Ja, jag tar en titta bak så länge. Ja, gör det. Ska jag försöka gå här. Det är också en motoriserad låda då med en liten Nexus-rekvisita. Ut och in igen. Ja, snyggt. Ja, det är dörrsidan. Och även panelen. Mm, det blir ju rätt så läckert faktiskt. Wow. Lite så futuristiskt liksom. Ja, futuristiskt. Det passar bilen väldigt bra måste jag säga. Jävlar. Alltså den där detaljen är en av de bästa på bilen. Tycker du? Ja, men den... För det är du som man tänker på den när man sitter. Jag innan vi avslutar, du ska visa den bästa detaljen. Okej. Okay. Ja, jag gillar den där. Ja. Det är min. Ja, det är roligt. Alltså, vi bor i Sverige. Ja. Vi åker på mässor. Mm. Vad behöver man alltid ha med sig på mässor i Sverige som man nästan aldrig har? Vet du vad det är? En vattenflaska. Nej, jag skojar. Lite halvt. Ta vallåkra. Jag åker lite vallåkra. Ja, jag ska åka dit någon gång. Jag har aldrig varit där. Du har aldrig varit där? Nej. Då kommer vi till dig. Då tänkte jag så här. Självklart ska man ha paraply. Jag tänkte säga paraply. Jag tänkte det. En förfarande för passagerare. Ah. Så ska man ha däckligt. Och självklart lyxusparaply. Ja. Vet du, jag tänkte säga paraply först. Ja. Men så tänkte jag, nej det kan inte vara paraply. Ja, men så var det. Det. Ja, det är sant. Alltid bilträffar så bara, ja, men det regnar. Vi är preppade där. Så ja, där, just. Och sitter på sin sida. Du, jag tänkte inte. Vet ni, när jag filmar här bak nu, ja. Så jag tänkte bara, undra vad det där är. Ja, men det får jag reda på det sen. Det var en detalj jag bara i sista sekunden. Det såg lite tomt ut, tänkte jag där. Mm. Kan man ha där i, liksom? Nej, paraply. Det är lyxigt. Men du. Man står i det. Ja. Men du, hur många gånger har du stått här nu? Det är många nu. Du började 2009. Började bygga bil 97. 97. Jag ställde ut på Elmia första gången. Jag vet inte om jag ljuger nu, men jag tror det var 99 jag ställde ut första gången. Nej, fan. Eller om det var antingen 99. Nej, så vad är det, cirka 25 år nu? Det är 25 års jubileum då? Nej, det är 27 år har jag hållit på nu. Nej, men jag tänker på Elmia. Ja, varför att, att du ställt ut då? Ja, 25 år nästa år blir det då på Elmia. Mm. Men du har inte ställt ut varje. Nej, men... Jag har besökare 2018, ja. Så bara dubbare. Men det kan ju vara skönt, ibland. Ja, det är fantastiskt att stå här igen. Fan, uppe på nästan ångest om man inte står här nästan. Du, tro mig, du kommer ha en bil här om 20 år. Det kommer du ha. Tror du det? Oh ja, för fan. Hallå! Med samma frisyr. Ja, det är samma. Ja, det är samma. Det finns bara frisörer. Ja, tomma hår. Peruker finns, om inte annat. Ja, peruker. Nej, men kul att du gillar bilen. Det uppskattar jag jättemycket. Ja, det är skitkul. Ja, fattar, men det är bra att ha en sån här genomgång för folk så folk fattar vad fan är man ute. Ja. Alltså, har du gjort någonting under motor? Nej, grejen är så här. Nexus har ju en 10-årsgaranti. Mm-hmm. Oh, okej, okay, okej. Okay. Ja, exakt. Jag förstår. Så där måste du, den måste du följa. Jag stör lite, för det är 471 hästar den här. Ja. Bara att den leds till 500, vill man att det ska vara 500 hästar egentligen. Jaha. Bara fatt, alltså. Ja. Men... när man har garantin då så får man inte göra något motor då, alltså trimma den då. Nej, precis. Ja, det kanske räcker. Lite filter och liten... En optimering. Ja, precis, exakt. En optimering så lär du ju ha 550 häst. Ja, men det räcker med 500. Så det var ju gjort här i egentligen. Ja, kolfiberkorp har vi gjort den. Ja. Lackat de stången vita så att det blir lite kontrast. Och det är ju inget som tar bort garantin. Så. Nej, verkligen inte. Det är ju en färgning bara. Ja. Det är trångt. Det som jag säger, jag har jobbat mycket med design och färger och linjer på den här bilen.
att få allt att harmonisera igen. På ett snyggt sätt. Ja. Det har varit en det som har varit utmaningen med bilen. Att inte göra för mycket, precis, också. Ja, och ändå att det ska vara snyggt. Ja. Och sen att stänga kolfiberhuv, ni som vet, det är inte kul. Man får vara försiktig. Ja, vi kör på det va? Ja, jättetack. Ja, skitkul att snacka igen. Vi sitter i bilen sen då. Ja, jag ska göra det. Bra, hej. Hej. Så, ni får en detalj till innan vi går till nästa bil. Infinity-lyktorna. De tar liksom aldrig slut. Det här är... Oj, oj, oj. Nej då, det är inte sista. Vi pratar om egen erfarenhet här.